twerk. It doesn't twerk. It doesn't twerk. Oh my god. Do I? Hej och välkomna till en video! And my wife is still here. Yes. Nu är det så här att om ni har sett på den förra video. eller, så testade vi Bean Boozled och Harry Potter Birdie Butts Beans thingy. Birdie Butts every flavor bean. Och vi var missnöjda med det. Men vi köpte även lite annat när vi var på USA Godis. The Store. Story Store. Ja, yeah. The Store. Så jag tänkte att vi ska testa det eftersom att ni tydligen gillar när folk testar American Candy. Yeah. Så att vi har både lite American Candy, a drink and some English candy. Så att vi tänkte väl bara att vi sätter igång. Ska vi visa vad vi har först eller ska vi visa efterhand? Vi visar vad vi har. Ska vi visa vad vi har? Okej. Okay. Först så har vi Terry's Chocolate Orange. Och det här testade vi i London. Och det här är det godaste vi vet. Alltså en argument joke. Så att vi har testat de här förut, men... Alltså, just smell it. Hold them. Det här är så jävla gott. Typ 10 gånger bättre än romerska bågar. Sen så har vi Nerds Rope. We're nerds. We're nerds. Det här tycker jag är lite kul, för jag har testat nerds ganska många gånger förut, men det här är alltså på rep. Kan vara kul. Vi har Kool-Aid. Kool-Aid. Vad har du nu? Pink Lemonade. Pink Lemonade. Som man då skulle blanda med 1,9 liter vatten och 2 deciliter socker. Men vi har redan haft den i kylen, så den är dön. Vilket vi naturligtvis redan har förberett. Sen så har vi en Brain Blaster, vilket jag var astaggad på för att jag har anpassat. Jag har anpassat det här förut. Jag har testat Warheads, deras version av de här sura karamellerna. Och de var ju ett helvete att äta. Man åt en och så bara, ganska surt, och sen så åt man fler och sen så sprängdes munnen typ. Och de här ska ju ligga på typ samma nivå vad jag har förstått, så att tagga. What do we have more? Vi har en Vitix. Is it Wix or what? Som var på extra pris för 5 spänn. Så att, jag smyger kan. Så att, Mellow Cup, vilket jag är taggad på, för de här har jag velat testa. För att jag gillar sånt här fluff. Vi har Hershey's Cookies and Cream. Eller vad vi vet. Men... Ja, men Hershey's ska vara gott här. Så att det är säkert nu är det helt enkelt. Vi har en Rocky Road Bar S'mores. Så att det är alltså bara kaka och choklad och marshmallows. We like s'mores. Sen har vi den här, lite så. Three Musketeers. För att Joey äter Three Musketeers bar i den här. Fast vi är bara 2. Nej, men nerd. Vi skulle ha varit 3. Joey är den tredje. Eller han är våran tredje. Vad ska vi börja med? Orange meals. Yes. Alltså det här är det godaste som finns. Men vi har ju testat de här förut, men... Det här är kärlek. Om du åker till England, köp den här. De finns... Det är liksom en hel apelsin. Och whole round thingy. Det är liksom en hel apelsin som man bara knäcker i klyftor. Så gott. Okej. Okay. 5 av 5. 5 av 5. Ja, vi måste ju fan betyg. 5 av 5. 5 av 5. 5 av 5. Chocolate, some chocolate. Ska vi ta Twixen för att vi har faktiskt smygsmakat den här också. Åh, får jag hela? Ja. Jag fick en hela öronen. Det här är vanligt Twix. Bara att det är med vit choklad. Jag föredrar vanlig Twix. Men det finns ju inte vit choklad. Men jag vet inte. Vet du vad som hade varit så gott? Ja. Om det hade varit mjölkchoklad utanpå. Mm. Då hade det blivit en Kinder Twix. I would love that. Twix, listen to me. You have to do this. Det här är en rekommendation från era kunder. 5 av 5. 4. Men vanligt Twix är 5 av 5. Eller 4 av 5. Okej. Okay. Den är som Kool-Aid. Den syns inte i min glas. Men den är rosa. Pretty. Den luktar ju fortfarande Pink Lemonade. Jag tycker den luktar så sött. Jättesött. Gör den? Jag tycker. Okej. Okay. Jag tycker den smakar som saftversion av Snapple Pink Lemonade. Ja. I like. Tre.
4. Ska vi ta en nerds bit? Ja. Vi har förberett en sax. Så man kan... Och jävlar vad han luktar typ tuggummi. Ja. Eller kan man bara bryta kanske? Mm, det kan. Ja. Thank you. Och nerds är ju, kan ju vara väldigt sura. Så jag hoppas på att det kan bli surt. Sådär. Jag gillar inte själva stången. Nej, det är nu jag kände knappt någon. Jag fick inte så mycket. Den var så jävla kletig. Du ändå. Mm. Den var så jävla kletig. Fyra. Alltså jag vill säga fyra för att den var god, men stången drar ner så här ett halvt poäng. Men du får inte ge halvor. Nej, jag vet, men då lär jag säga fyra. Mm. Mellow Cup. Mm. Är så taggad. Mm. Värt att poängtera att jag köpte fyra Peanut Butter Cups. Sen åt jag upp allihop. Inom loppet av cirka 10 minuter. Ska vi se. Vi försöker dela. Oj. Ja, det här kommer gå bra. Delade den med kniv. Alltså det är fluff. Oh my god. Alltså vi köpte en burk fluff. I hate it. Alltså det är så gott. Och jag har choklad. De ser ut så här. Mina fall lite så här. Mm. Nej. Mm. Nej, nej. Men det är verkligen fluff. Mm. Fluff och dålig choklad. Men det är inte sådär fluff som fluffet var. Mm. Många gånger kan man säga fluff i en mening. Sådär fluff som fluffet var. Men jag tyckte att det var konsistensen på det var så himla klibbigt. Mm. Det är med chokladen utanpå. Det blir som inte riktigt klibbigt. Jag tyckte dock inte chokladen var så himla god. Nej, alltså chokladen i sig var ju inte god. Det är kokos i. Jaha. Mm. Måste vara kokos för det fastnar inte händer. Vad vill säga fluffet? Alltså, jo, kokos. Se på fan. Tycker du hade rätt? Mm. Det här börjar bli lite halvmastigt känner jag. Mm. Vad säger vi på den där? Alltså jag måste säga 3 för att jag inte tyckte chokladen var så himla god. Jag kommer äta upp den andra. Mm. Men... 4 för att jag tyckte att det förbättrade fluff. Ja. Okej, det här är fluff. Jag tycker att vi tar den här. Då gör vi det. Cookies and cream. Hershey's. Okej, how do I open this? You open it from one end. Science! Oh! Hershey's! This was nice. I like this. Mm. Alltså det smakar ju som Oreo-kaka i barform. Ja. Ja. I like it, I will take another one. Jag tyckte det var lite som Milkas Oreo, fast med mindre choklad. Mm. Jag längtade att det var vit choklad. Nej. Nej, det är väl för att det var en grej. Tycker om det. Ja. Nej. Jag kommer fortfarande att upp det. True. Ja, jag säger 4. Ja, med. Mm. Då så. Vi har 3 saker kvar. Vi tar en choklad och tar vi den. Och så mm. Choklad. Mm. Vill du ta den här? Mm. The Rocky Road. Rocky Road. The Rocky Road to fame. Oj, oj. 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 Oj, vad god den såg ut. Och du får ta en bit av den här. Mhm. Take a piece. Jaha. Jag tar ett bit. Oj, oj. Mm. I like this. Mm. Ta med. Fluffigt, vad gott. Mm. Ja men det här är sånt fluff jag gillar. Mm. Ja, det är inte så klibbigt. Nej. Inte så klibbigt. Jag gillar inte så mycket. Varför inte gillar din boyfriend? Oh, if you're watching you're this, fun. I love you. And you too. Okej, vad säger vi om den där? Men sen, femma för den. Jag älskar Rocky Road. Mm. Jag saknade ju... Lite Rocky. Ja. Men 4. Mm. Brain blaster. Let's do this. Det är som en liten sop. Blasting my brain. En lilla soptunnel. Och jag antar att det finns olika smaker. Blueberry. Lemon. Mm. Blueberry. Alltså jag ville typ att det skulle finnas så här körsbär. Bara för att people hate körsbär. Lemon. Det står ju till de här äpplen. Oh, I'm so jag stupid. Tar vilken som helst utom en blåbär. Ja, jag vilken tror jag tar en blåbär faktiskt. Ja, vilken vill du bli av med? Ja, jag vet inte. Ja.
Ta den du då. Lemon. Lemon. Okej. Okay. Då ser det ut som Warheads stuff. Och det är en liten pastill. En pastill. Okej. Okay. Jag kommer dö nu. Hej då, världen. Ja, det blev lite kört. Hur kommer det sig att jag hanterar det här bättre nu? Åh gud, alltså min gom där. Ja, det är okej faktiskt. Men när allt yttre höljet försvann så blev den ju bara söt. Ja. Och inte så sur i mitten heller. Har du tagit igenom? Ja. Det är en hård godis, vad fan tror du om? Ja, det var lite surt i mitten. Jag tyckte det var god smak. 5 av 5. Because I like surt godis. 4 av 5, för jag inte gillar surt godis. I must kiss. Yeah! Vad ska det här vara för någonting? Whipped up fluffy chocolate on chocolate paste. Alltså typ mars, japp. Något sånt. Ja, aktigt. Ja, det ser ut som typ japp. Ser ut sådär. Det luktar choklad, japp. Liksom det luktar choklad. Chocolate. Det smakar som... Och gud, vilka är det som är så här invändigt? Jag tror fan det är mars. Tror jag också. Det smakar som mars fast fluffigare. Men själva smaken är mars. Måste jag säga. Cool. Ja, men gillar den. Den var god. Indeed it was. 5 av 5. 5 av 5. I like this. Men vi tyckte inte de andra var äckliga heller, vilket folk tycker, så att vi är väl special. Vi är nöjda, tror jag. Och vi gillar USA-godis, obviously. Vi går tillbaka dit fler gånger. 5 av 5. Men Bean Boozled, det köper vi inte igen. Men det är för att äta för att det är gott. Typ. Vi skulle försöka kunna testa andra Jelly Belly grejer. För att de har ju massa så här små påsar med olika, ja men det finns ju Frozen och Star Wars. Så det finns en Jelly Belly-serie. Ja men buttered popcorn. Och, eller köpa i sån här automatgrej. Det finns typ på Heron, en stor. Och USA-godis. Jo men de har större på Heron. I like. Skryta. Nej men. Större på Heron. Nej, det är jag hoppas ni har gillat den här videon, så tumma upp och prenumerera och kommentera. Och if you like Alex, please tell me, because hon bor med mig så att jag kan tvinga henne på mig vad som helst. Jag gör inte porr. Men i alla fall, ni får ha det så jävla fiskbra, så hörs vi nästa. Puss, hejdå!